Camilla Persson blev eld och lågor när hon fick veta att Margareta Svensson sambo, Seth Riggs, är röstcoach till några av världens kändaste artister. Även Margareta ger sånglektioner och idag ska hon träffa Erika. Hur känns det då, Erika? Åka till Margareta? Det känns bra att träffa Margareta. Och hennes man är jättekänd. Han har varit lärare till Michael Jackson till och med. Oj. Mm. Då är man den bästa i världen. Fy, så mycket trafik det är här. Nu står du ju still. Jag hoppas att Seth också kommer att vara med. Det hoppas jag verkligen. Hej! Hallå! Hej! Är det du som är Erika? Ja. Hej! Hälsa hon, Margareta. Hej! Vad kul att träffa dig egentligen. Ja. Men vi undrar om vi får låna toaletten. Ja, det går bra. Den är där i hörnet. Okej. Okay. Margareta kommer att tycka om Erikas röst, det tror jag. Jag vet inte vad de gör nu. Jo, de skulle ju byta om. Varför byter de om för? En tur att... Jag är så snäll så jag ger bort den här lektionen, annars är det dyra minuter de gör av mig nu. Och bara en timme sen ska jag säga också. Jag undervisar sång och det funkar inte om man ger bort en massa tid. Hur går det? Jo, det går bra. Ja? Ett ögonblick, kommer. Ja, okej. Okay. Alla stjärnor har ombyten naturligtvis. Vad ska hon ha? Nej men ojsan, vad du har blivit fin då. Ja. Hur kommer det sig att du sjunger? Har du alltid sjungit? Ja, tills jag var ett. Okej. Okay. Ursäkta mig, jag frågar. Skulle hon kunna få lite vatten? Hon verkar lite torr i munnen. Ja, men det kan du gå och hämta. Det är här nere i... Där är en sån här... Om du går ner för trappen. Jag tycker mycket om Margareta. Jag hoppas hon och jag kan bli väldigt goda vänner. Jag tror att vi kan det. Vi kommer att bli det. Jag känner det. Jag känner, åh, jag vill träffa Margareta imorgon. Hon har ju en bra röst och hon har ett jättebra gehör. Hon hör ju precis. Hon plockar upp skalorna direkt. Så jag skulle vilja att du inte sjunger sen. Somewhere. Ja, det var inte dumt. Somewhere over the rainbow. Somewhere over the rainbow. Bra. Man kan inte säga om en nioåring om hon ska bli en tonårsstjärna. Det går ju inte att säga. Hon kan ju bara plötsligt blomma ut. Så det skulle vara väldigt orättvist att säga att hon inte skulle kunna. Men idag så kan hon inte det. Erika påminner om hur Michael Jackson sjöng när han var liten. För hon är duktig på att ta de höga tonerna. Som han också var. Få min röst starkare och the where out of somewhere where over the rainbow will be where instead of where. Nästa gång så tror jag inte du ska vara så söt klädd. Du är jättesöt. Jag tror du ska vara lite tuffare klädd nästa gång. Så kanske du är lite lättare att vara lite så här. Vad tror du? Ja, kanske. Ja, kanske. Jag tror att när man sjunger ovan regnbågen så bör man ha någon fin klänning på sig. Man har Judy Garland, The Wizard of Oz i bakhuvudet. Tack för att du tog så mycket tid. Ja, men det var jättekul. Jätteroligt. Helt underbar. Tack så mycket. Ja, men det är ju du också. Vi ska fixa till lite grejer. Jag fick inte betalt därför att jag bjöd in henne. Hon var min gäst idag. Men det var en gång, så vill hon komma tillbaka så får hon förstås betala.